Sluta! Ni får inte bråka om leksaker. Släpp! Låt! Ja, vad gör du? De måste väl få leka, herregud. Och killar, ni får inte skvätta vatten. Det kan vara jättefarligt för ögonen. Ni får inte göra på detta viset. Så får man absolut inte göra. Nej, sluta nu. Vad håller du på med? Du får inte stänka vatten. Och framförallt personalen får ni inte hålla på så här. Detta... Nej, sluta nu! Är det inte kul? Gå upp på poolen! Slut på det roliga! Så går det. När man inte lyder. Bästa jobbet hittills.